Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så har jag en video som jag inte har gjort på så länge. Och det är en collective haul. Eller bara generellt en haul på saker jag har köpt på den senaste tiden. Det senaste gången jag gjorde en sån var typ för något år sedan. Eller under ett år sedan. Och ni vet hur mycket jag brinner för mode och sådär. Så att... jag får ju också jättemycket frågor om vart jag handlar kläder. Så jag frågade er på min Insta-story om ni vill ha en haul. Och det ville ni. Så att här sitter jag och ska visa er lite nya grejer. Det här är liksom grejer som jag har köpt över en tid på 5 månader. Kanske. Jag tycker vi tar och sätter igång. Vi kan börja med ett par stövlar. Och det är de här. De är från Zara. Jag har länge kikat på så här stövlar, för det har ju varit trendigt och så. Jag har gillat trenden men inte de färgerna på stövlar jag har sett. Det var så här svart eller mörkgrön, och jag vill ha lite ljusare. Och då kom jag förbi de här och jag älskade dem. Så fina. Det är ju liksom, vad säger man, skinnläder, imitation, beige, beige-sula. Jag föredrar lite ljusare. Numera inte så mycket svarta skor och så. Så att, att jag hittade de här var ju hur bra som helst. Som sagt på Zara. Och de ser jag jättemycket fram emot nu att använda här i vår. Med typ ett par leggings. Till några färgglada leggings liksom. Så jag tror att det kommer bli toppen. Jag har ju sett dem på någon bild på Instagram. De är jättesköna att gå i. Så ja, det var dem. Sen här nu i typ går så kom det ett paket med plagg som jag har beställt. De heter caramellauk.com. Jag försöker liksom så här hitta lösningar på så här. Okej, men hur kan jag må lite bättre i vardagen? Sån här saker. Och en sak som jag har tänkt på, det är liksom att eftersom att jag bor hemma, eller alltså här, jag bor ju här och jag jobbar hemifrån, så att jag är ju verkligen hemma konstant, och sen så är det ju en pandemi, så att då är jag heller inte ute och gör så mycket. Så jag har insett liksom att jag sitter ju där i mina slitna, omatchande mjukiskläder, och så här, ja, en vanlig människa kanske inte bryr sig. Jag har bara känt så här, men finns det något sätt där jag kan bli lite gladare, känna mig lite fin i vardagen när jag är konstant hemma? Så kommer jag göra det. Och då kommer jag på den här briljanta tanken att, ja men, lite fina mjukiskläder som jag kan gå runt i hemma. Så att det här är en beställning som jag har gjort med några set. Och jag har en till på gång med liksom hoodies set mera. Så det ser jag jättemycket fram emot. Detta är då set helt enkelt, de är så fina. Först har vi det här som är stickat ljusrosa med en sån här liten krage. Och så går den så här, har lite volang där nere. Ärmarna går ut så här med en rosett och lika så det här vita ruffles typ. Hur fin är inte den här? Och de här topparna kan man liksom använda till vardags också med ett par andra byxor än de som tillkommer. Och då leggingsen är dessa, bara ljusrosa, ribbade eller man ska säga. Eller de kanske inte är ribbade. De är stickade i alla fall. Hur fint. Jag kan gå runt och känna mig lite fin så här. Och inte känna mig liksom som 7 svåra år som jag är på insidan liksom. Så fake it till you make it. Och sen så har vi den här. Också stickad, ribbad. Och här har den liksom lite kragen. Och så ser det fake knappar. Men det är jättefint. Och så går den ut ärmen med volang här. Och även volang här nere. Alltså ni ser ju. Så fin. Alltså jag älskar den. Den här är lite tunnare. Och de är så sköna. Jag provade dem igår. Och wow. Och så är det bara ett par rosa leggings. Så de här kan man också använda. Ja men typ till de här stövlarna. Så kan jag ta leggingsen och använda. Jag kan ta topparna och använda till annat. Eller så använder jag dem tillsammans så här. Så att... jag är så nöjd. Och sen det sista setet från dem är ett ljusblått. Lite hög krage. Såna här ruffles på axeln. Så går ärmen ut så här. Alltså ni ser ju. Och den har liksom ett lager av typ sånt här nätaktigt över det stickade. Ja, den är så fin. Och sen då de här leggingsen till. Alltså... kom igen, alltså ni fattar ju. Alltså det var ju så fint. Wow, jag är så nöjd över det. Sen ska vi se en väst som jag, alltså jag får så mycket frågor om den här. För den har jag konstant på mig. Och det är den här.
Den här köpte jag för kanske 2 månader sedan, 3, jag vet inte. Här har vi den. Och den här hittade jag nämligen på en second hand. Jag köpte den för typ 30 kronor eller någonting. Och jag är så nöjd över den här. Så att då vet ni, jag köpte den här second hand. Och jag är så nöjd över den. Den är från dock märket CHINOOK. Ja. Pretty. Jag var nu precis i Stockholm för en inspelning. Och då gick jag in på Zara, för att alltså Zara finns ju inte här och inte där jag bodde innan i Göteborg, och deras sida är ju verkligen hopplös att gå in på. Alltså den enda gången jag går in där är ifall jag har ett mission att jag vet att jag ska ha den här saken, och så söker jag upp den. Men jag brukar aldrig gå in där och så här slökolla liksom, för att det är en så himla rörig sida. Så nu tänkte jag, ja men jag kan gå in och kika, och alltså should not have done that. Should not. Alltså de hade så mycket fina grejer och jag blev så chockad bara, varför är det så mycket färg här inne? Det brukar inte folk ha på sig. Så jag bara, okej. Jag känner att jag förtjänade lite pepp för den här inspelningen som gick så bra. Det var för prins Carl Philip och prinsessan Sofias stiftelse mot nätmobbning och så. Så att det var verkligen en sån stor ära att de ville ha med mig på det. Sätt en liten klapp på axeln. Förtjänade jag. Och att jag vågade klara av det här. Och ja, det var länge sedan man åkte på något jobb på det här sättet. För att det är en pandemi vi lever i. Men i alla fall, nu ska vi se er. Först ut har vi den här toppen. Alltså, den är så fin. Den är liksom lite grövre stickad. Med 3/4 ärmar. Och ni ser, den är liksom så här rosa och mörkgrön. Och den är så fin. Titta på det här, jag älskar den. Och att den är liksom lite grövre stickad. Och jag blev så förvånad över priserna. För den här kostade kanske 250 kronor. Ja, så roligt liksom att hitta lite färgglatt i butik. För det brukar man inte se liksom. Utan oj, då behöver man leta. Men nu var det bara all over the store liksom. Och sen har vi den här, vad säger man, stickade toppen. Det fanns en massa olika färgkombinationer. Men det här är mintgrön och ljusrosa. Så fin. Och den är, alltså den går lite under naveln. Alltså, kanske hit. Ja, så fin. Sen, en cardigan. Också sån här lite grövre stickad. Den här, nu är inte den här knäppt, men ni ser här, den har en krämfärg och sen så är det massa olika färger. Och så ser man ut så här, nu är de vikta här. Ja, så fin. Jag har ett par lite mer raka, pösiga byxor, jeans som är i den här krämfärgen, så att det kommer bli så fint. Och på tal om den krämfärgen och på de jeansen som jag har, så hittar jag den här. Som också har den här krämfärgen som kommer matcha så bra till de byxorna. Och den är då ljusblå med ruffles här och här. Jag älskar liksom hur den är stickad i mönstret. Och sen den här krämkragen då. Så fin. Sen den här, jag älskar ju den här kombinationen med grönt och rosa. Det är jättefint. Och då har vi den här, lite så här stickade t-shirten typ, skulle man kunna säga. Så, ärmarna går också typ 3/4. Och den här har lite så här speciellare tyg, att det är lite typ glansigt. Jättefin, verkligen. Jag vet inte om det syns i kameran. Nej, det gör det nog inte. Alltså jag kan fortfarande inte förstå att Zara hade de här grejerna, ärligt talat. Sen så såg jag det här setet som kommer bli så fint till sommaren. Och alltså först den här kjolen. Sen man kan ju matcha det här till annat också givetvis. Kräm, vitt och rosa. Lite typ korall nästan. Så här. Och det här är faktiskt en shorts inuti. Vilket är jättebra ifall kjolen åker upp. Vilket jag tror inte den gör, för den sitter rätt bra. Men ja, då är det shorts under, så det syns inte trosorna. Jag gillar såna kjolar. Och till det så var det då den här toppen. Som har då knytningar på sidan. Och faktiskt, det satt ihop med den här under toppen. Så den hängde med. Men jag klippte av den ifrån den andra toppen. Så den här är ju tänkt att ha under den då. Och det här. Alltså det här sättet är helt sinnessjukt fint.
I died. I really, really did. Och det är, alltså de här byxorna, det är då ljuslila och vitt. Alltså, så fint. Så det är bara de här byxorna som är tajta, de är väl raka skulle jag säga. Så de är tajta här och sen går de ut pyttelite här nere. Lite som en kostymbyxa. Och till det så var det då den här toppen. Alltså det kommer bli så fint att ha tillsammans. Eller för sig, vad man känner för. Och det är den här då. Så den är lite oversized, lite boxy modellen. Och sen så har den, ja, den här kragen, knappar. Oh, så fin. Alltså tänk dem tillsammans. Alltså, wow. Sen kan jag visa två vinterjackor som jag köpte för flera månader sedan. För vintern då, men den är ju på väg att fara förbi, tänkte jag. Så den är snart över. Men jag tänkte jag kunde visa dem ändå. Den här, den är från Chiquelle. Jag brukar inte handla så mycket på Chiquelle längre. Jag gjorde det jättemycket innan. Men ja, men jag hittade den här. How pretty. Så att den är då vit och blå. En lång kappa då. För jag hade bara svarta kappor. Helt enkelt. Så jag vill ha färgglada kappor. Och sen också den här har jag kört på väldigt mycket nu under vintern. Detta är från ASOS. Brukar jag typ aldrig handla där. Men jag letade och letade och letade efter kappor. Och till slut hittade jag den här. Och jag älskade den. Den är liksom lite så ullig nästan liksom. Så de här kommer jag kunna ha i många vintrar framöver. Och det var det jag tänkte visa för er idag. Ta supergärna och gilla den här videon om ni tycker om mina haul-videos. För då gör jag supergärna fler kollektiv osponsrade hauls i framtiden. När jag har samlat på lite grejer jag kan visa upp för er. För jag får ju liksom så mycket frågor om vart jag handlar kläder, vart jag hittar färgglada kläder. Och då tänkte jag, då kan vi köra haul-videos. Bring back the old trends, you know. Haul-videos. Jag måste reagera på ICA-hauls. Jag måste göra det. Hörrni, tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp en ny video. Ha det så bra i alla fall tills vi hörs nästa gång. Hej då!